I reklamen från dig så finns nu Ljubben Tobbes alldeles nya tie-dye-set. Idag kommer det bli lite läskigt, mina vänner, så håll i er, för vi ska spela nya episoden av Rainbow Friends. Och det första pusslet är Blue! Rainbow Friends inte att leka med. Det första pusslet är att hitta alla klossar med bokstäver, mina vänner. Okej, det här borde inte vara så svårt. Okej. Och ni ser, vad kan jag lägga sig i de här lådorna? Jag gömmer mig, det är ingen som ser vart jag är. Oh, just det! Jag kan equipa mitt nya, kolla! Jag har regnbågslåda jag kan gömma mig i, det är så coolt. Vänta, kan jag hoppa ner här? Okej, det verkar lugnt än så länge. Så vi ska springa runt och leta efter de här klossarna. Oh, du har hittat en kloss! Bra jobbat, vännen! Men vi ska också försöka undvika att bli tagen av Rainbow Friends. Ah, mamma mia! Okej, jag gömmer mig. Jag hör att det kommer någon, jag kan bajsa den nu. Alltså, vänta, om det bakom eller framför den kommer? Eller? Nej! Jag vet inte vart jag ska gå. Det första jag borde sluta med är att snurra i blocket, för då ser Rainbow Friends att det är någon där. Det är inte särskilt smart, mina vänner. Okej. Fråga upp här. Vi har redan hittat 1924 block, vilket är goda nyheter. För kolla här, här har vi 19 block. Men som sagt, 5 stycken block behöver vi hitta till för att klara av första nivån. Oh, rackars bananer! Jag hittade den här! Boom, let's go! Vi hittade faktiskt den, mina vänner. Vi behöver bara lämna tillbaka den här inne nu. Oh my god! Det där var alldeles för nära! Men vi klarade av den första utmaningen, mina vänner. Och nu har vi kommit till natt nummer 2. Det speciella med monstret Green, det är att han är blind. Han ser ingenting. Men han har desto bättre hörsel. Så i natt 2 ska vi alltså försöka att hitta totalt 15 stycken matpåsar. Påsar med mat, helt enkelt. Nej. Så nu är det 2 monster här som jagar oss. Det är inte kul. Det är både Blue och det Green. Wow, där har vi Green. Skojar du med mig? Okej. Vi går framåt lite sakta där. Han har väldigt bra hörsel. Okej, vi ska försöka göra det här så lugnt. Och så, här har vi en matpåse. Jag hittade den första matpåsen, mina vänner. Boom! Det enda vi behöver göra nu är gå tillbaks och lämna den. Men jag vet inte riktigt om vi kommer klara det, om jag ska vara helt ärlig. Oh my god. Okej, är han? Jag ser hans hand. Vänta, det är en matpåse till här. Kan jag ta med mig 2? Jag kan ta med mig 2 matpåsar, mina vänner. Jag ser en till där uppe också. Om vi sköter det här rätt nu så borde vi kunna ta totalt 3 matpåsar åtminstone. Okej, vi ska se här nu. Kan jag gå hit? Jag vet att Blue var här någonstans. Jag hör honom! Jag hör honom, jag gillar inte riktigt det här. Okej, så här. Blue är här, mina vänner! Blue är här! Vi måste officiellt springa bort från honom. Nej, det här är inte okej. Okej, vi gömmer oss här. Boom. Vi hittade 3 av 15. Men det betyder att vi fortfarande har 12 stycken matpåsar kvar. Skojar du med mig? Ja, där hittade jag en matpåse till. Japp, jag ska ta med den till min hamster som heter George. Heter han. George heter min hamster. Han är jättehungrig, så är det lugnt om jag tar den här matpåsen? Ja, bra. Vet du vad det är för någonting? Man kan komma ut här. Det är säkert vårt mål i slutändan. Vi hoppar ner hitåt och så kollar vi källaren. Källaren borde absolut inte vara ett dugg läskigt. Jag gömmer mig här inne. Green är här och Blue är här. Fast Green såg mig inte. Kom ihåg det, mina vänner. Green är alltså helt blind. Men han hörde nog att jag var här och därför han gick ut därifrån. Frågan är... Wow, du skrämde mig, vännen. Och härligt, ni har matpåsar. Goda nyheter. Blue är där. Okej, vi tar på oss den här regnbågsboxen. Som att ingenting har hänt, så springer vi vidare hitåt. Jag tror upp hit ska gå, mina vänner, för att fylla på den här rakabajsen. Yes, det är en sak som är säker. Och boom, 8 av 15. Matpåse. Boom. Eller? Har vi någon mer matpåse här någonstans kanske? Okej, då ska vi se. Vi slänger dit den där. 13 av 15. Nej, vi har 13 utav 15 matpåsar. Båda 2 här. Hej Blue. Är det okej om jag ställer mig här och så kanske du inte uffa mig? Han gick förbi. Vad korkad du är. Jag menar, jag ska vara tyst. Jag vill förbi honom, men jag vet inte riktigt om det här kommer att gå. Jag ska bara gå försiktigt här. I bästa fall så kanske jag bara kan glida förbi lite försiktigt utan att du bryr dig om mig. Japp, du är väldigt söt, måste jag säga. Du är inte ett dugg skräckinjagande, lilla vän. Han gick åt andra hållet. Vi klarade av det. Vi lyckades klara av det här uppdraget också. Nej, vem är det där nu? Är det där Orange? Skojar du med mig? Orange snor all mat. Så maten var inte ens till oss. Det var till ett nytt monster. Och här kan vi se, mina vänner, vilka är det som blev uffade? Jo, de flesta blev uffade. Det är bara vi och 3 andra personer kvar just nu. Så ställ igen tummen på den här videon, mina vänner, så kör vi nästa runda. Vem fötter är det där? Det verkar som ventilationssystemet har börjat läckt lite grann. Och jag tror att nya monstret Orange, kan han krypa i ventilationssystem?
Oh, nej, det verkar lite creepy om jag ska vara helt ärlig. Men vi behöver få igång en maskin för att kunna komma ut från det här hemska stället. Och för att få igång maskinen så behöver vi hitta säkringar. Totalt 14 stycken säkringar, mina vänner. Okej, ta det försiktigt. Där är första fusen. Okej, jag hittar den. Jag hittar den första fusen, mina vänner. Och nej, jag hör att det är någon som går på ventilationsrumman. Det här är så läskigt. Vi behöver sätta 14 stycken totalt. Okej, vi sätter i den där. Boom, en av 14. Och bra, vi hittar två till. Och i början av videon så var det bara ett monster vi behövde bry oss om. Men nu är det alltså totalt tre monster. Oh, nice dude, tre monster. Okej, en, två, tre. Oh, här finns det jättemånga. Nice, mina vänner. Okej, vi springer tillbaka nu. För jag faktiskt hittar tre stycken säkringar. Oh, nej, ser ni? Vänta nu. Jag tror monstret när som helst ska komma ut härifrån genom ventilationsrumman. Jag hör monstret. Oh my god, den tittar ut här. Han spanar på mig. Men vänta nu, det där är inte orange. Det där är typ purple. What? Vem är du? Sluta upp. Vad är det som händer? What? Nej, vi glömde bort att jag har orange mat, mina vänner. Vad är det här? Oh my god. Kan jag gömma mig här inne? Okej, vi gömmer oss här inne. Jag vet inte vad som händer just nu. Det här är nya saker för mig alltså. Jag har ingen aning. Jag hör att det kommer någon. Kommer han kunna hitta mig när jag står här inne nu? Jag har ingen aning, mina vänner. Där var han. Så det verkar som att när Orange inte får sin mat, då springer han genom hela banan och ofar alltid sin väg. Okej. Är kusten klar? Jag tror det. Oh, det här är också bra. Jag hittar ännu mer säkringar här. Vi har totalt 5 säkringar, mina vänner. Åh nej, säg inte att du är här, din räcka bajsare. Jag vill ju bara lämna in de här säkringarna. Vänta. Jag hörde dem. Okej, vi springer hit. Vi sätter hit alla. Boom! Kolla, det behövs inte många nu. 3 stycken säkringar till bara, mina vänner. Ey, du där, shit, inte den där lådan var rädd. Du måste inte leta säkringar. En till säkring. Det betyder att vi bara behöver 2. En till här. Det är goda nyheter. Men jag hör att det är någon som går på övervåningen. Okej, är bäst att... Nej, vänta, vad var det som hände nu? Var det där larmet för något? Varför har jag officiellt ett larm? Eller, oh nej, vi har inte matat Orange. Åh, där går Orange, såg ni det? Men jag vet inte ens hur man matar honom. Mina vänner, skriv när du kommer till tarsfältet. Vart någonstans är man matar honom? Sätt hit dem där nu, vi behöver bara en säkring till. Vänta, där borta är green. Och där har vi sista säkringen. Sätt i den, boom. Okej, vad var det som hände nu, mina vänner? Kan vi klara av det här? Kan vi springa bort från Rainbow Friends? Vi får se vad som händer. Vi har byggt ihop den här maskinen. Och den borde kunna ta oss härifrån. Let's go. Vänta, så kan du? Det vart ju mörkt. Det är alldeles för mörkt för att kunna se vad som händer just nu. Det här var inte riktigt planen, mina vänner. Vi kom aldrig härifrån, så vi måste fortsätta. Okej, jag antar att vi behöver ficklampor. Vi måste ha ficklampor för att kunna se nu. Men vårt uppdrag är alltså att vi ska försöka att få tillbaka strömmen. Okej, vi måste få på strömmen så att vi ser och så vi vet vad vi ska göra för någonting. Så vi behöver hitta 9 stycken batterier. Vänta nu, sluta upp med det där. Det där är inte kul. Sluta med det där. Du är läskig. Förresten, vet du vart det finns batterier någonstans? Kom hit, kan du få ett batteri? Nej, jag vet inte om vi ska lita på honom. Jag ska välta här, mina vänner. Första batteriet, det ligger här. Boom, okej. Varför låter det konstigt här? Hallå? Mamma. Okej, jag tror inte jag går ditåt. Jag tror jag går rakt fram faktiskt. Nej, han hade också tänkt gå rakt fram. Tom, vad gör du för något? Hoppa upp i soffan. Vad är det som händer? Varför går du igenom väggen? Sluta gå igenom väggar. Det är bara spöken som kan gå igenom väggar. Du är läskig. Stick härifrån. Och kolla, där borta har vi Lena också. Lena sitter också och gömmer sig just nu. Boom. Jag lämnar in det första batteriet. Lena hittade jättemånga batterier. Där har vi ett till batteri. Och då borde vi rent teoretiskt kunna gå tillbaks och lämna det, mina... Blå berg. Ja, jag är så jättekär. Du är fin. Jag är dum. Jag blir nästan stum. Stick härifrån! Fort! Det är bara mitt batteri kvar, mina vänner. Jag måste bara lämna mitt batteri. Sen så är vi färdiga med den här spelomgången. Okej, fort nu Tommy. Sätt i den. Boom! Yes! Vi fick tillbaka strömmen, tror jag. Eller kommer vi inte få tillbaka strömmen? Skojar du med mig? Kom igen nu.
Säg att vi behöver ett batteri till eller att batteriet sitter fel. Åh nej, vi klarar det! Bubble bang! Betyder det här, mina vänner, att vi faktiskt kan dra härifrån nu? Jag tror det! What? Och den här mystiska personen säger att han kommer att låta oss gå. Men först kommer han ge oss litet hej då kalas. Vad är det för kalas? Är det mycket tårta? Kommer vi få presenter kanske? Eller what? Okej, så. Och så lägger vi in den där. Och då får vi en liten partyhatt på oss. Yay, kolla, jag och Lena. Det har gått riktigt bra för oss. Oh, jag sa ju att du skulle få kaka. Jag är jättesugen på kaka. Kan jag få den nu? Varför hör jag fortfarande monstren där? Det här är ju bara lurendrejeri. Okej, ska åh, nej. Vänta nu. Gå inte på ballongerna, står det. Okej, Lena, nu tar vi det väldigt försiktigt här. Okej, om man går på en ballong så hör Blue det. Och då kommer han springa fram till han. Okej. Det här är som en obby. Det här är superduperlätt. Bra jobbat, Lena. Okej, vi klarade av Blue, mina vänner. Betyder det här att du måste gå förbi? Vi har kakan här. Det var ju lätt som helst, ja. Och där fick vi en liten ballong också. Okej, tack för den. Oh my god! Oh, nej! Vad gjorde jag för någonting? Spring! Det var inte smart, mina vänner. Jag vet inte vad vi ska göra. Okej, bort med den där. Kommer efter oss! Han kommer efter oss, mina vänner! Det här är så intens! Okej, vänster. Och sen dit så tar vi. Okej, jag följer efter Lena. Det verkar som att Lena vet exakt vart någonstans vi ska. Okej, jag följer efter där. Var det där för läskigt? Okej, vi ska under, över, boom. Oh my god, jag tror att det är utgången nu. Om vi gör allting rätt så kan vi smyga ut därifrån och komma ut till säkerhet, mina vänner. Nej! Vad är det här för någonting? Hallå? Hallå, släpp ut mig! Lena, vad ska vi göra? De kommer komma efter med oss. Blue kommer där. Vi måste försöka komma ut därifrån. Oh my god, det där var brutalt, mina vänner. Men där fick du för att du är elak mot mig och Lena, okej? Woo! Mina vänner, vi spelade igenom hela Rainbow Friends. Så kom ihåg det. Spela aldrig det här spelet klockan 3 på natten. För det är väldigt, väldigt läskigt. Tryck här nu för att se en annan video på min kanal. Så ses vi där! Bye bye!